Jag heter Daniel och det här är min familj. Paula, vår dotter Eleonora och vår hund Henry. Vi har lämnat Sverige för att bygga vår dröm. Ett nytt liv i södra Frankrike. Vi jobbar som juvelerare och redan 2019 testade vi en idé som förändrade allt. Tänk om vi faktiskt kunde bo och arbeta var som helst. Så vi packade hela verkstaden i ett släp och flyttade till Frankrike i 6 månader. Och sedan dess har drömmen om ett liv i Frankrike aldrig riktigt släppt. Nu gör vi den verklig. Vi sålde vårt hus, valde bort lån och köpte en ruin kontant 45 minuter från Medelhavet. När huset var betalt hade vi 200 000 kronor kvar och det är precis den summan vi ska renovera allt för. Tak, väggar, golv, el, vatten. Allt ska vi bygga själva på minimal budget. Och vi vill visa att den här drömmen faktiskt går att leva. Att det inte krävs miljoner för att skapa ett nytt liv. Så, följ med oss. Nu kör vi. Nu sker det. Nu drar jag. Ja, nu lämnar jag vårt älskade Myran och börjar köra ner mot Frankrike. Det blir en drygt 30 timmar lång färd. Jag kommer stanna på vägen hos Paulas mamma och lasta av lite grejer och käka lite lunch. Men sen är det raka spåret ner mer eller mindre. Så nu kör vi. Pirr i magen faktiskt lite grann. Ja, det är spännande. Sådär, nu är det då fredag morgon. Jag kom sent i natt, eller sent 1, kanske 2 i natt till byn. Och nu är jag på väg till mäklaren för att hämta upp våra nycklar till vårt hus. Henry är inte så nöjd. Jag behöver åka bil med det där, för han studsar bak i buren där upp och ner. Han är väl lite färdig med den här resan nu. Vi har ändå hållit på i typ 40 timmar eller något sånt där. Men nu åker vi och hämtar nycklarna till huset. Hurra! Paula och Eleonora, de flyger nu till Barcelona. Jag hämtar upp dem. Det tar ungefär 4 timmar att köra från vårt hus. Då slipper de sitta och köra de 40 timmarna som det faktiskt tog med bil och släp ner. Var någonstans, förutom i Frankrike, kan man hitta ett kombinerat mäklarkontor med bensinmack? I had to choose between different solutions and I didn't understand the differences. Okay. Do you know what kind of electricity? No. What kind of heat you will have after? Pompe de chaleur. Électricité, pompe à chaleur. Oui. It's to cook. Induction, it's induction, yes. Framförallt så fungerar det så att man betalar en fast summa varje månad för elen och sen räknas den av efteråt i hur man faktiskt har förbrukat elen. Och då gäller det att veta exakt hur mycket man kommer att förbruka för att inte få betala för mycket varje månad. Och det här är ju lite knepigt att förstå. Speciellt om man inte kan franska. 2 käppar i hjulen har vi. Ett svenskt nummer funkar inte. Utan man måste ha ett franskt nummer. Men vi kan inte skaffa ett franskt nummer om vi inte har ett elbolag. Så vi kan inte starta elen i huset. Non, excuse. No. Non, invalide. Sauf que ces personnes-là viennent d'arriver de Suède et n'ont pas encore de compte en France. Donc je voulais savoir comment on pouvait faire. D'accord. Donc là, les souscriptions... Jag förstod IBAN. Och faktura. Hej, framstegen då. Suédois. Ah d'accord. Et prénom? Daniel, ça c'est français. Det här samtalet tar nog säkert 1 till 2 timmar. Hon ringer upp elbolaget, berättar vilka vi är, berättar vad vi har för adress och så vidare. Och till slut så har vi ett elavtal. Vi får betala mindre nu. So I explain to you now. Tomorrow morning, the first thing you have to do, they put electricity. They change owner this night, tonight, and tomorrow when you want, you go in the house and you see the plus. You push it 5 seconds. Okay. You heard a book, and normally it's gone. Okay. And I don't know if there is something to test, but take perhaps a lamp or Yes.
to test if electricity is out. Okay. Yes. I And give take you. a fire extinguisher because there will be fire everywhere. I think. Vi Har el! Ja, men skönt. Nu vi får veta, vi kommer betala vi betalar 200 kronor i månaden för själva anslutningen. Och sen så betalar vi ungefär nu ska jag se, vi betalar 160 kronor i månaden för elförbrukningen. Så runt 360 kronor i månaden betalar vi nu för elen. Tills vidare. Det är väl helt okej. Det är helt galet. En bra start. Nu ska vi kolla om vi har fått el. Förhoppningsvis har vi fått det. Det borde vi ha fått, tycker jag. Jag är säker på att vi har el faktiskt. Varför det? Det lyser en liten grön lampa som inte lyste när jag var där senast. Jaha, men du skulle ju trycka på massa grejer. Jo, men det betyder väl att det går kanske. Så! Klicket. Ja, men stäng det var av nu. Ja, kolla. Titta. Har vi el? Vi har el. Nej. Ja. Men älskling! Vi Otroligt. har el! Ja, gud vad skönt. Lola, hör du? Vi har el! Tada! Vi har el! Vi har el! Woho! Vad bra, då kan vi börja bygga nu. Det är helt Vad otroligt. härligt. Ja, den är död. Den här. Det här är Patrick, byns takläggare. Han har lovat att titta på våra tak och komma med någon slags utlåtande om hur illa det är. Nu ska Patrick och Daniel kolla på taket. Ja, precis. Och se om... ja, lite goda råd. Ja, jag tar Henry. Henry, kom! Även om vi har byggt mycket hemma i Sverige och vet utan till hur ett tak ska se ut, så är det här helt annorlunda mot vad vi är vana vid. Principen är densamma. Det ska liksom inte regna in. Så man ska inte se himlen genom taket. Men bortsett från det så är det inte allting likadant om man säger så. Jo, jag ser att du går igenom elschemat nu för huset, hur vi ska göra. Och det är en massa saker man måste förhålla sig till med hur mycket saker man får ha på en och samma säkring och så vidare. I Frankrike så finns det väldigt tydliga regler för det. Och då får man till exempel inte ha hur många uttag och hur mycket belysning som helst på en och samma säkring. Allt det här ska vi räkna på och försöka budgetera. Vi har ju så sjukt tajt budget. Så varje kabelstump spelar roll någonstans. Ja, nu ska vi kolla om vi har fått vattnet påslaget. Det är inte påslaget. Jag vet inte om det är någonting som sker ute i gatan eller om det är den här de ska vrida på och ratta på. Vi får se om vi får kontakt med Vattenmannen. Det här är faktiskt första stunden som vi har där vi kan gå igenom huset och titta på det i lugn och ro. Och hålla på att peta och riva i exakt den takt vi själva vill. Den chansen har vi faktiskt inte haft innan. Hej! Oj! Vänta, det var massa skit här. Ew. Så. Nej,
det är ett ganska stort fönster. Ja, typ så här. Ja. Frågan är om de varit det. Ja, nej, gör inte det. De är mötet. Det är ohälsosamt. Jag tror det kommer bli skitbra det här, men jag tror att det kommer bli... Den här ska bort liksom och... Ja, jag tror det kommer bli bra. 60 ut. Nej, vi vill ha mer än 60 eller vi vill ha typ... Hur djupt skulle vi vilja ha? Vill ha 70? 70 vill vi ha i alla fall. 75, vad sa vi? Vad sa vi? 80? Nej, 75 sa vi. 75. Det kändes helt plötsligt väldigt lite, men det är det inte. Där. Vardagsrummet har jag räknat på 8 uttag i vardagsrummet. Det kanske låter mycket, men det blir ungefär 1 per 2 meter. Och i varje hörn. Det är väl vettigt. Sen köket, 6 stycken uttag på golv. Sen så blir det 4 stycken uttag över bänk. Och sen har jag räknat på allting. Det är vissa specifika regler som gäller för Frankrike och elen. Till exempel så måste du ha ugnen, diskmaskinen, spishäll, kyl och frys och fläkt på separata säkringar. Man ska hälsa 32 ampers säkring till spishällen av någon anledning, vilket är helt vansinnigt tänker jag, för de är oftast 220 och inte så mycket drag i. Men vi får se, det kan vara en 3-fas häll som vi sätter in och då kanske vi behöver. Dagarna nu, de består mest av dels försöka komma i ordning med allting som vi har att fixa, våran tillfälliga verkstad i huset vi hyr, men också att kolla på vilket material vi ska köpa och göra någon slags budget. Frukostarna blir mest tagna på stående fot. Ja, nu är vi på väg ner för att träffa våran rörmokarkompis François och hans fru. Som är 100% fransk. Ja. Och inte kan ett enda ord engelska. Nej, Ja, det är jättenära dem, ja. det är jättenära. Allt är jättenära i Allt är bilen. nära. Det tar bara 2 minuter att gå överallt vart man än ska i den här byn. Det ska bli skönt. Ja, så vi ska, han har lovat att titta lite på huset med oss och komma med lite goda råd och sådär. Så att det ska bli väldigt spännande att se vad han tycker och tänker. Jag kommer döma ut allt. Det är jag helt klart. Ouais, voilà. Oui, tout. Oui. Nous prendre une machine de... Oui. Säg att vi inte vill jobba i onödan. Ja, vi vill ju såklart inte göra onödigt jobb. Nous ne voulons pas faire de travail inutile. Ah ben, oui, Ah oui. oui, oui, je comprends. Je comprends. Nous allons voir après quand on va redescendre pour voir si on peut passer des tuyaux. François, det är vår rörmokare. Eller det skulle visa sig sen att François inte är vår rörmokare. François är rörmokarens fru. Våran rörmokare heter Jean-Pierre. Eller kallas för Jean-Py. Vi har handlat en sketen liten kompressor Ja, och en brevlåda ja. och lite färgborttagning Och destillerat och lite vatten. destillerat vatten. Det är till verkstaden så det är inte till bygget. Ja. Och jag ska hem och skapa fönster och du ska hem och hacka puts. Ja, det är det vi Vi ska börjar göra. det. Hinkar skulle vi behöva. Du, vi skulle behöva lite murarhinkar. Säckar och hinkar. Säckar och hinkar. Säckar och hinkar. Ja. Köps de första grejerna till det här kaoset som vi ska utsättas för. Borstar, spadar, hinkar, kompressor. Ja, rivningen är i full gång nu. Jag har satt igång med köket här. Och ja, jag ska visa vad vi håller på med för någonting här. Det är väldigt vackert här ute. Medan jag river så går tjejerna på promenad och utforskar bergen tillsammans med Henry. Den här
här väggen som satt vid trappen här, den ligger numera här på golvet, vilket är superskönt. Sen var det ju det här med grannens rökgång här som jag råkade klampa in i. Det var lite ont i magen ett par sekunder där, men sen löste det sig också. Jag ringde honom, han använde tydligen inte den. Jag har hittat 2 mystiska små hål, vilket är roligt. Och här har vi inte fortsatt överhuvudtaget. Elen hänger helt livsfarligt just nu. Den får göra det tills vidare. Helt enkelt av den anledningen att till exempel den sladden där, eller kabeln som kommer upp där. Jag hittar inte säkringen till den, så jag kan inte koppla från den. Takbjälken vilar liksom inte riktigt i väggen. Den är avslutad där. Så jag misstänker att den vilar på den här väggsnutten här. Så jag ska vara lite försiktig med vad jag pysslar med här. Så jag inte tar bort för mycket. De verkar ha förstärkt upp den där uppe. Så jag tar upp typ hit och rensar av resten. Apropå rökgångar och sånt, så är det här då det man ser när man kommer hit. Den här kåpan är en del av själva liksom rökgångarna. Den har ju spruckit och gått sönder, så där har de gjort någon slags lagning. Det här är ingenting vi kan använda. Istället har man satt en extra kamin som har stått här på golvet. Och så har man stoppat ett typ ventilationsrör som ligger dikt rakt mot trät där uppe. Helt livsfarlig konstruktion. Men det har säkert funkat jättebra i flera år. Men det ska bort i vilket fall. Och hela det här schabraket ska ut. Det ska inte vara kvar. Jag har precis kört fram släpet så vi kan lasta ut skräp. Och bakom mig ser ni det som var köket. Där är helt borta nu. Och spisen är nästan helt borta. Hållit på ett par timmar ungefär. Och här är resten av köket. Där. Så det ska åka i soporna nu. Slängas på släpvagnen. Och sen blir det väl kanske 2 vändor till tippen idag. Vi får se. Men nu blir det väldigt skrutigt om händerna. Ja, men vi ska gå på en liten promenad med Henry. Så. Ja. Nu får vi lite hjälp att köra till tippen här. Vi har inget kort än. Magnus hjälper till. Så nu drar vi och slänger första lasset med rivningsskit från huset. Det är svettigt idag. Bra grannar är ovärderliga. Det här är Magnus. Han bor i byn tillsammans med sin fru Oti och de driver ett bed and breakfast som är ganska känt. Det här ska nu slängas ner där. Och ja, det är precis som i Sverige. Det är inga större skillnader här. Det är likadant. Kör vi. Jag får hjälp här att köra allt skräp till tippen eftersom vi inte har fått vårt kort än. Och det är också en byråkratisk process i sig. Jättemycket bra tips om typ loppisar, så här, de kallar det för så här, typ hustömningar. Ja, vid maison, vid grené och sen men om man inte kan franska så vet man marché och puses. Alltså de typ ska sälja husen eller att de har köpt ett skrutthus och bara blir av med alla grejer. Ja. Och sen har vi fått tips om, vad var det mer för ord? Jo, en rolig app. Ja. Jag tänkte vi skulle dra alla bra tips som vi har fått så att ni också får de bra tipsen. Tips nummer 1. Motsvarande till Stadsmissionen eller liksom Erikshjälpen här är Emmaus. Det finns på lite olika ställen. De har framförallt utanför turistsäsongen så har de ganska bra priser. Under sommaren går priserna upp. På hösten, våren, vintern går de ner. Bra tips. Om ni åker till Narbonne så finns det en Emmaus där. Och knepet där är att man kan gå rakt genom butiken ut på andra sidan och komma in i en lada. Och där finns de verkliga fynden. Tips nummer 2, det är att ladda ner appen som heter vidgrener.org.
Den har en liten orange kaffekvarn som symbol. Och där lägger faktiskt väldigt många in sina små loppisar och garageförsäljningar. Och även om det är något större evenemang med försäljning så läggs det in i den här appen i ett kalendarium. Och där kan man söka på sin region eller sin stad eller sitt område där man befinner sig och få upp alla loppisar i området. Sist och absolut inte minst, håll utkik efter skyltar där det står vid, alltså vide. Vid betyder tömning och vid grené eller vid maison betyder alltså vindstömning eller hustömning. Och det är här man gör de absolut största kapen. Och de här skyltarna ser man efter vägen när man är ute och åker, så det är bara att svänga in så fort du ser den. Är den öppen, gå dit och kolla om du kan fynda. Nu ska vi på vår första loppis. Vad sa du, Elinora? Ja, det finns skitmycket leksaker här. Det tror jag säkert. Så när man är här och handlar, då får man en liten lapp när man har hittat någonting man vill köpa. Varje enhet har en liten så här kassastation kan man säga, där man lämnar in sin pryl man har hittat och får en lapp. Sen betalar man alla de här lapparna vid kassan, går tillbaka och hämtar ut sina grejer sen när man går hem. Nu ska vi hämta ut en pryl. Då så, vår första film. Ja, härligt. Ja. Nu håller vi på att experimentera i huset lite grann med golvet. Paolo håller på att lyfta golvet på övervåningen för att se om det är någonting som vi kan få loss om vi skulle kunna använda. Det är terrakottaplattor. Tanken är att vi ska återanvända så mycket som möjligt av det här golvet och slippa komplettera med så mycket som möjligt. Så vi får se. Och får vi ihop till ett golv så är det bra. Får vi ihop till 5 golv så är det jättebra. Men det får vi inte. Men så ser det ut i alla fall. Det är planen. Och Elinora går runt och sjunger här. Så här långt har vi kommit. Det är väl typ 15 plattor. Det går relativt fort faktiskt. Sen finns det en och annan. Ni kan se att här är det ett större hål. Och det är ju för att det var mer fix på den. Och den följde med upp där. Så att det blir en platta man måste rensa. Men de flesta plattor kommer liksom ut helt rena. Så. Och var det... Okej, här trasiga bitar. Då lägger vi den där. Så, snyggt. Okej. Och här är de hela bitarna. Ja, men perfekt. Är det sånt som ska städas eller? Ja. Mm. Titta, en till sån här småbit. Vad bra. Uppenbart frostskadat på grund av att det är runt i vatten här. Det kan man ju förstå när man ser taket. Att här kommer in vatten. Oj, det går in under. Oj. Jag kommer låna bitar. Lolis, hurry up. Ja, men det är ditt jobb, gumman. Får jag också göra lite? Tack, Elinora. Det är bara att jag spräcker dem om jag tar dem sådär. Det här, det är undergolvet som kommer upp. Kolla. Här är en pinne. Alltså verkligen exakt sådana pinnar som Elinora hittar ute i skogen. Det är vad man har lagt som undergolv här. Och så här är en lite större stock av något slag. Där, så man har väl lagt den här pinnen som en slags tätning emellan när man har tätat till. Så här har vi det som blir då, det som bär golvet. Bjälkarna ligger på den ledden. Så ligger det typ halva stockar över, som är den formen de har när man delar en stock. Och sen så får vi väl se hur det ser ut sen när vi har rivit upp allt det här. Men det här får vi byta ut mot ett annat undergolv. Nu har vi haft besök av Murar-Arne. Svenska Murar-Arne. Och han hade en ganska cool nyhet att berätta för oss. Nyhet för oss. Ingen nyhet för någon annan. För det här är en nyhet som är 1000 år gammal typ. Men vad var det Arne sa om vårt hus? Vi har ett medeltidshus. Ett medeltida hus. Ja. Valvet i köket vittnar om att det här är så gammalt som medeltiden. Ja, riktigt coolt. Ja, det är riktigt coolt. Och sen berättar han också att kalkbruket som är använt,
Man kan säga att det är som ljusa prickar i. Och de ljusa prickarna är tydligen ett tecken på att det är 1700-talsbruk. Så det här är liksom putsat någon gång på 1700-talet, men själva grunden är från medeltiden. Tänk att vi har ett så här gammalt hus. Jag hoppas verkligen att ni gillade det här första avsnittet av vårt renoveringsprogram. Och kommentera gärna under det här klippet med vad du vill se mer av. Det behöver inte bara vara renovering, utan det kan vara allting som har med södra Frankrike att göra. Se till att du börjar prenumerera. Se till att dela det här till alla du känner som skulle kunna vara intresserade. Det är verkligen till hjälp för oss. Och vi ses i nästa avsnitt.